Just det här, dags för fredagsfrexen. Det var lille Pelle. Han kom till skolan med någonting under jackan. Hängde av jackan i hallen och stoppade den under tröjan och kommer in och lär innan titta lite. Pelle, vad är det du har under tröjan? Ingenting, ingenting, sa han. Jo då, gick fram och titta. Hade han tagit med sig katten till skolan? Varför har du gjort det? Du kan inte ha katten med i skolan. Jo, jag kan inte ha den hemma, så jag kan inte ha den hemma. Ja, du får inte ha den i skolan. Varför har du tagit med den hit? Jo, när jag stod och packade skolväskan i morse så kom julbudet och gick förbi. Och då tittade han på mamma och sa han, vänta till pågen och gå till skolan så ska jag ge din lille hårige kissemiss en rejäl omgång.